Det är dags för val till EU-parlamentet snart. Och här på Arkenbiblioteket i Örnsköldsvik har ett antal EU-politiker samlats för att man ska kunna ställa frågor. Och vi tänkte då ställa frågor, självklart, om ekonomisk demokrati. Eftersom vi vill veta på alla nivåer om den här frågan kommer att tas upp på något sätt, debatteras. Hallå, hallå. Tjenare. Vi har några frågor här. Ja. Tänker ni ta upp i EU-parlamentet att vi har ett finansiellt system där privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet genom att skuldsätta privat och offentlig sektor? Och att skulderna på de här, ja, på de här räntorna har blivit så höga nu så att varenda EU-land är i stort sett konkursmässiga? En invecklad fråga. Vill du förtydliga den? Ja, alltså... Vad är det för förslag du är ute efter? Är det Ja, alltså att bara att ni tar upp det här problemet att just nu så skapas våra pengar genom att privata banker skuldsätter i princip hela samhället. Ja, alltså det här är ju ett problem som hela världen står inför. Och det är liksom roten i det kapitalistiska systemet som vi som socialister konsekvent arbetar mot. Och att vi ska ta upp det i EU-parlamentet, det vet jag inte om det är rätt väg. Det kanske det är. Vi gör det ju genom vår politik i Sverige. Exempelvis så vill vi införa avgifter på internationella transaktioner inom finansmarknaden och så vidare. Men när det kommer till den här låneskulden som bankerna bara trissar upp genom att ge ut lån utan att ha fast kapital för det egentligen. Det är hela det systemet varpå vår värld vilar idag. Och det är det som leder till finanskriser. Och det är det systemet vi vill förändra i grunden. Ja, men det har jag inte sett så mycket aktivitet, varken på lokal nivå eller på riksnivå inom Sverige. Så vi har ju pratat med alla partier om det här tidigare. Och vi ser inte på inom Sverige, så att då undrar jag, ni tar alltså inte upp det inom... När vi står inför finanskriser och bankerna och på många sätt bomarknaden och husmarknaden och sånt där, är de som ligger bakom de krascher som kommer. Det är spekulationer. Det var 2008 var det samma sak, tidigare finanskriser var det samma sak. Vi tycker det är helt orimligt att de bankerna som är ansvariga för finanskriserna, som sätter folk i arbetslöshet och som skapar jättestor oreda för svenska medborgare, bankerna ska själva ansvara för det. Vi ska inte rädda bankerna. De får gå i konkurs i så fall. Vi ska rädda folket, inte bankerna. Så den här bankgarantin som idag finns, den vill vi slopa. Ja, men problemet är att våra pengar idag är ju dessa skulder som bankerna lägger ut. Så att om inte vi räddar bankerna så kommer hela det finansiella systemet att krascha. Så alltså det krävs ju större reformåtgärder än så. Och jag tycker att inom socialistiska ideologierna borde ni verkligen vara emot att privata intressen skapar det allmänna betalningsmedlet. Men vi ser ju ingen sån aktivitet alls från vänster. Vi är helt för kooperativa banker och statlig bank. Och vi tycker att utlåningen ska ske från den statliga banken till människor. Vi tycker att det är därifrån ekonomin ska liksom vila. Och Riksbanken hade ett förslag för några år sedan om att ge ut en digital valuta. Vilket i princip hade ryckt armen helt och hållet från de privata bankerna. Ju, i och med att de inte har någon vinstsyfte. Det här stoppades ju direkt. Mycket på grund av påtryckning från de stora bankerna. Och det tycker vi var dåligt. Ja, så skulderna, alltså pengarna skapas ju fortfarande hos de privata bankerna eftersom det är där kreditcykeln börjar. Så att ge ut en e-krona, visst, men då måste man ju ändra på hur pengar skapas och ges ut också. Ja, visst. Det här går ju att diskutera, men utifrån hur det ser ut idag på världsmarknaden så är det svårt att sätta lock för det här om du inte förstatligar alla banker. Det är det enda sättet vi som nation kan påverka det. Och vi kommer ännu inte kunna påverka hur det ser ut i övriga världen och var folk placerar sina pengar och tar lån. Men jo, vi vill förändra det systemet och vi tycker det är helt orimligt att man kan spekulera på det här sättet. Ett sätt vore ju att frikoppla finansmarknaden från den vanliga bankmarknaden, åtminstone inom Riksbanken och det svenska systemet. Ja, man kommer åter tillbaka till att finansmarknaden består ju, alltså de skulder som har skapats i samhället, det är de som har blivit samhällets pengar som i sin tur driver finansmarknaderna. Ja, och driver finanskraschar. Ja, precis. Så att utan en bankreform så kommer vi inte att komma vidare där. Så att våran fråga är ju liksom att kommer ni att
prata om det här problemet i EU-parlamentet, och i princip kommer ni att vara för en ekonomisk demokrati som vi inte har just nu? Ja, som jag sa förut, jag vet inte om vi kommer göra det i EU-parlamentet. Utan det här är nog en fråga i riksdagen. Och det här är, vi har motionerat på det här tidigare. Och vi har en väldigt tydlig ställning i den här frågan, vad vi tycker. Och en stor del av vårt partiprogram går ut på att beskriva det här. Men exakt vad vi kommer göra i EU, inom ramarna för EU-parlamentet, det är svårt att säga. Där tar du ju ställning till förslag som kommer från kommissionen och rådet. Och det är väldigt tveksamt om de högerregeringar och socialregeringar som sitter där idag kommer att lägga fram sådana förslag. Jag tror inte det. Tyvärr. Ja, det är det vi ska ta reda på här ikväll. Så tack så mycket. Det vi undrar, så kommer ni ta upp i EU-parlamentet att vi har ett finansiellt system där privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet genom att skuldsätta privat och offentlig sektor, och att skulderna på de här, alltså räntebetalningarna på de här skulderna, har ju vuxit så stora nu så att alla EU-länder är i stort sett konkursmässiga? Alltså, jag kan väl säga på en gång att jag vet inte jättemycket om de här frågorna, men det jag vet är att jag tycker att det är viktigt att EU och även genom medlemsländerna går in och hjälper banker i den utsträckning det behövs ibland, för att när vissa banker går i konkurs då kommer det syvende och sist att straffa medborgarna också. Så det finns ju vissa undantag, några exempel här i Sverige också där man, staten och EU har gått in och stöttat. Och det är ju för att på lång sikt inte välfärdssystemet och den, alltså näringslivet ska braka ihop. Sen finns det ganska mycket man kan ifrågasätta med det här också, särskilt kopplat till de sydliga länderna. Där behöver vi helt klart se över hur finansieringen ser ut och hur man jobbar med ekonomiskt bistånd och stöd i EU-länderna. Och även vilka krav man ska ställa på medlemsländerna när det kommer till liksom penningpolitik. Ja, så det här stödet som du pratar om, det är ju fortfarande de här pengarna som skapas av privata banker. Mm. Så att vi har ju i princip ingen ekonomisk demokrati så länge det är på det sättet. Vi undrar liksom, varför pratar ni inte om i EU-parlementet om att vi har liksom ett, i princip en finansiell diktatur där bankernas pengar styr ekonomin och ekonomin kontrollerar politiken? Ja, det är väl lite grann både och det där. Jag antar att marknaden kommer alltid vara ganska så styrande i ett medlemsland och i EU, så är det ju. Men sedan så är det klart att politik är ju visionärt, och politik och penning hör ju ihop fortfarande. Så jag skulle väl inte vilja säga liksom att politiken är tandlös i relation till bankerna. Det tycker jag faktiskt inte. Men bankerna skapar ju faktiskt med pengarna genom att skuldsätta både privat och offentlig sektor. Så att politiken får ju de här pengarna på grund av bankernas försorg. Du får omformulera din fråga. Ja, alltså när bankerna skapar pengar så är ju det, kreditcykeln börjar ju den punkten hos privata banker. Så att de med sitt vinstmaximeringsintresse så skapar de alltså samhällets allmänna betalningsmedel. Mm. Vilket betyder att vi är faktiskt i händerna på bankerna genom att det inte är samhället som skapar de här pengarna i första början. Så kan det säkert vara. Frågan är ju vad alternativet är för någonting. Ja. Tänker skatter till exempel, eller? Ja, skatter är ju också pengar som är inom systemet på redan existerande krediter. Men jag menar ju mer att varför pratar ni inte om själva frågan att vi har ett demokratiunderskott här? Vi kan ju inte påverka de privata bankerna. De är ju vinstmaximerade, de är icke-demokratiska och de har just nu all makt och rätt att skapa alla pengar i samhället. Det jag kan tycka, alltså det man kan relatera till nutida problem, det är ju det här med människor som för ut pengar ur bankerna på ganska omoraliska sätt. Det har vi ju sett den senaste mandatperioden, är ju ganska många exempel på. Och där kan vi väl säga att de flesta partierna, även Moderaterna, står bakom att vi måste liksom skärpa upp systemet så att det här inte ska vara möjligt. Liksom Panama och hela den biten, att människor ska sko sig på liksom räntor och andra människors skulder, det är ju fruktansvärt. Och det tror jag inget parti, speciellt inte Moderaterna, står bakom. Men det är ju precis det bankerna gör. De profiterar till och med på våra pengar som vi behövs för att bedriva handel i samhället. Det förekommer ju att det är så, och så får det inte vara. Det måste vi ju hitta ett sätt på att komma åt. Tyvärr har vi inte lyckats göra det än, men som sagt, de flesta partierna står ju bakom att vi måste skärpa upp helt enkelt det här systemet. Men då hör man ändå väldigt lite om reformåtgärder, för det är det som krävs så länge privata banker skapar allmänna betalningsmedlet. Ja, det kan jag hålla med om. Jag hoppas ni tar upp det nu då i EU-parlamentet, för vi har pratat på lokal nivå, vi har pratat på riksnivå, och där finns det ju inget intresse i den här frågan.
Så vi hoppas ju att det kan tas upp en nivå högre. Vad har vi annars för politik om man inte kan lyfta en fråga på någon nivå? Har vi ens demokrati då? Det är väl en tolkningsfråga, men absolut, det är så här, demokrati, ifall systemet inte funkar, då är det ju upp till politiken att reglera systemet så att inte icke-demokrati och att till exempel penningtvätt eller liknande ska förekomma. Och uppenbarligen har inte politiken lyckats med det än. Ja, men bra. Tack så mycket. Vi har en fråga här. Alltså, kommer ni ta upp i EU-parlamentet att vi har ett finansiellt system idag där privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet genom att skuldsätta privat och offentlig sektor? Och att skulderna nu, man kan säga att räntebetalningar på de här skulderna har ju vuxit så stora så att i princip varenda EU-land är konkursmässig. Är det någonting som ni kommer att ta upp och driva som en fråga? Alltså det är ju ingen enskild fråga på det sättet, men jag har ju en bakgrund inom privata näringslivet. Jag har jobbat som ekonom i 25 år. Vi får se lite grann vilket utskott, om jag kommer in, vilket utskott jag kommer hamna i. Men det är inte omöjligt att det blir finans. Det här är ju väldigt komplexa frågor, men du sätter ju fingret på ett existerande faktum, det gör du faktiskt. Och jag kommer ju kämpa framförallt för att vi inte ska gå med i eurosamarbetet. För det är också en del av hela den här skuldsättningsproblematiken, hur man tvingar in länder i eurosamarbetet, som är ett ganska misslyckat projekt om du frågar mig. Och det fråntar ju också det här, går man med där, då fråntas man ju de här verktyg man har i form av att kunna reglera sin egen ränta till exempel. Så du blir av med dina verktyg att reglera finanspolitiken nationellt. Ja, om man ser idag så kostnaden bara för att vi ska kunna ha pengar i samhället, det är ju över 400 miljoner per dag. Bara till, som vi alltså måste betala till de privata bankerna. Och man ser då liksom att vi skulle kunna, bara inom Sverige så skulle vi kunna täcka till exempel alla kommuners underskott med bara 5% av den belastningen. Och därför undrar jag liksom, varför är det ingen som pratar om det här? Vad tänker du skulle vara alternativet då? Ja, så just nu så är vi mer inne på att bara få folk att förstå att det här är ett problem. Att vi inte kan ha privata banker som skapar det allmänna betalningsmedlet. För de är ju vinstmaximerande, de är ju icke-demokratiska. Vi har ju i princip inte ekonomisk demokrati så länge privata banker styr över våra pengar. Nej, men så är det ju inte, tvärtom. Det är väldigt demokratiskt. Alltså, jag vet inte vad du menar. Skulle vi ha allmänna banker då? De fungerar ju på samma villkor. Vi har ju liksom gemensamt ägda banker som existerar på en fri kapitalmarknad. Jag förstår nog inte. Jag kanske inte förstod frågan från början. Vad får du efter? Ja, alltså, frågan är liksom att vi har ju bankerna idag. De är ju privata, de är vinstmaximerande och de är ju icke-demokratiska. Men kredit... icke-demokratiskt? Vad är demokrati för dig? Då vänder jag på frågan. Vad skulle du göra demokratiskt, menar du? Ja, så demokratiskt är att vi kan bestämma hur bankerna ska skapa pengar. Så idag så startar kreditcykeln hos bankerna. Och de bestämmer ju helt i vilken nivå och vilka räntor som de ska använda för att styra penningskapandet. Som i sin tur då är skuldskapande. Eftersom de skulder som de skapar blir våra pengar. Nej, men alltså, nu, jag tror du vänder lite på problematiken. Alltså, som privatperson så kan du antingen tjäna ihop dina pengar och sen investera dem, eller så kan du gå till banken och låna dem och sen investera dem, få en avkastning och betala tillbaka. Så det är ju en konsumentmakt. Det är upp till dig hur du hanterar det. Hade vi inte haft en fungerande bankmarknad och en möjlighet att finansiera, så hade du inte sett den här ekonomiska utvecklingen. Däremot så har du, jag kan ju hålla med om det är lite det jag trodde du får efter i början. Jag kan hålla med om att det är ett dilemma att man skuldsätter sig, att det är väldigt lätt att låna pengar idag. Men, och även som privatpersoner, om man bryter ner det på en liksom lägre konsumentnära nivå, så är det ett stort problem till exempel att unga människor skuldsätter sig med sms-lån, att det är väldigt lätt att hamna i en skuldfälla. Men det är ju någonting som man som politiker kan reglera. Det är ju inte den privata lånemarknadens fel, utan det är ju lagar och regleringar som styr det. Så jag förstår inte riktigt nog, tror jag. Så det är själva penningskapandet som är problemet. Eftersom pengarna skapas ju när privata banker skuldsätter privat och offentlig sektor. Ja, fast det är ju ingen som skuldsätter någon annan. Det är ju ett behov man har. Jag vet inte vad du menar. Det är ju ingen ond aktör som liksom, nu ska jag skuldsätta dig här. Utan det är ju ett...
Jag vet inte riktigt vad du... Alltså det finns ju en räntekostnad på alla skulder som tas i samhället. Och den här räntekostnaden, den kommer ju att växa, för att vi behöver ju samtidigt pengarna i samhället. Så att om jag lånar 1 miljon och ska betala tillbaka 1,1 miljon så måste jag ju få den 1,1 miljonen från någon annanstans. Räntepengar alltså, de har ju inte skapats. Så enda sättet för mig att betala tillbaka den här räntan, det är att ta från någon annan eller att låna mer. Nej, utan problemet är ju vad du lånar till. Tanken med att låna från början är ju att du ska bedriva en verksamhet som ska generera någon vinst, och sen ska du kunna betala tillbaka det och bli skuldfri. Det är ju där. Men när kommuner, du nämnde kommuner tror jag, när kommuner inte har täckning för sin verksamhet och tar till lånen, de har inte tillräckligt med intäkter från skattemedel och så vidare, utan de använder lånen som ett sätt att finansiera löpande verksamhet. Det är ju där det grundläggande problemet är. Problemet är ju inte tillgång på kapital och att man sen blir skuldsatt, utan att man inte har en grundläggande fungerande ekonomi, skulle jag säga. Ja, men idag så måste man ju låna flera miljoner för att ha någonstans att bo. Och den här bolånemarknaden är ju den största delen av bankernas... Det är ju inte bankernas fel. Att politiker inte har skapat villkor så att det går, att en vanlig person kan liksom hyra en bostad eller ha råd att betala en bostad med egna medel. Det är ju inte själva banksystemets fel. Det är ju någonting annat som är grundläggande fel i det. Ja, alltså det blir en konsekvens av att systemet fungerar som det gör. Att vi måste skuldsätta oss för att överhuvudtaget ha pengar i samhället. Och så det handlar om utbud och efterfrågan. Har du tillräckligt med bostäder? Kan du bygga? Kan du reglera? Kan du ordna en väl fungerande marknad där liksom utbud och efterfrågan möter varann på ett rimligare sätt? Då behöver du inte betala kanske 2 miljoner för en etta. Alltså, det är det grundläggande. Det handlar om utbud. Du kan inte tvinga. Jag menar, ska du sätta något slags räntetak då? Att man får låna ut men man får inte ha någon. Vem ska låna ut sina pengar utan att få igen någonting, tänker du? Ja, så det handlar mer om att vi behöver pengar för att kunna bedriva handel i samhället. Och om det finns ett krav på evig tillväxt genom räntan, bara för att vi ska kunna ha handel i samhället, så blir det här konsekvenserna. Att det kommer ju bli finansiella bubblor, och det är det här som har skett hela tiden. Och idag så är hela systemet skuldmättat. Vi har så mycket skuld idag. Om du bara tänker så att vi har lägre räntor än någonsin, men bankernas vinster är högre än någonsin, så säger väl det om den totala skuldsättningen som är ute idag och hur otroligt beroende vi har blivit av ökade skulder för att överhuvudtaget kunna ha ett fungerande samhälle. Men men du har både rätt och fel, tycker jag, för att så är det ju. Men det är fortfarande det grundläggande problemet. Om du tar bostadsmarknaden, det grundläggande problemet är ju att det byggs för lite och det byggs fel. Det byggs inte för den efterfrågan som finns på marknaden. Det är ju det grundläggande problemet. Och då blir det ju, lägg till då att det är billigt att låna pengar, då driver det är ju upp priserna. Men vore det väldigt dyrt att låna pengar, så skulle ju inte fler ha bostad. Ännu färre skulle ha bostad. Eller inte fler skulle ha bostäder om det vore dyrare. Men visst, färre skulle ju vara skuldsatta. Men då kanske man skulle bo hemma till 35 istället. Så att det grundläggande problemet kommer du inte ifrån med det. Ja, annars så sjunker ju priserna. Och då står vi istället inför en bostadskrasch. Om det skulle gå så långt, så... Man hamnar i det här problemet oavsett så länge det finns en ackumulerad räntekostnadstillväxt som då till och med är på våra pengar som vi behöver i samhället. Ja, nej, jag ser det inte så. Det blir lite planekonomi över ditt resonemang. Ja, men vad är det som är fel i resonemanget? För det är bara fakta jag lägger fram, att privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet och sen är det en ränta på dessa. Och att räntan skapar en ackumulering eftersom vi behöver pengarna i samhället. Pengarna har ju inte skapats för att betala räntan också. Men det du missar är ju att det som skapar pengarna, det du kallar pengarna i samhället, det som är grunden för att någon ska kunna betala skatt, det är ju faktiskt företagande. Det är inte den offentliga sektorn, utan det är faktiskt den privata sfären som är hela grunden för att du ska kunna ha en välfärd, för att du ska kunna ta ut några, liksom få några skatteintäkter överhuvudtaget. Och en del av den här privata sfären, det är ju banksystemet som absolut har sina brister. Men i grund och botten så... Tar du bort incitamentet att kunna tjäna pengar på att låna ut pengar, då kommer det inte finnas några pengar att låna. Det kommer inte finnas några pengar att ha till din grundinvestering. Och du liksom, det är inte en ekonomi som fungerar. Då hamnar du i Venezuela. Jag säger inte att den är perfekt, den marknad vi har. Och det finns mycket att göra. Men själva grundtanken att det är något sätt i bankerna som är problemet, det har jag svårt att se.
Men du kan fortfarande inte säga att när vi har nollräntor men bankernas vinster är högre än någonsin, så handlar det inte alltså om att, jag menar, att det här är en sund ekonomisk funktion, utan det handlar mer om att de parasiterar ju på ekonomin genom att trots att vi har lägre räntor så tjänar de mer pengar och kommer att fortsätta så eftersom hela systemet bygger på evig tillväxt. Jo, men det är en annan fråga. Där kan du reglera. Alltså, det handlar mycket om vad bankerna har för krav på sig, vilken kapitaliseringsgrad de måste ha och så vidare. Så att det är ju en del av det. Och framförallt kan jag tycka, jag som var med, jag är ju betydligt äldre än vad ni är. Jag som var med under bankkrisen på 90-talet kan ju framförallt tycka att när man gick in och räddade bankerna så är det väldigt märkligt att bankerna inte sen får betala tillbaka. Utan det är ju skattebetalarna som får gå in där. Men man hamnar ju... Det blir som ett moment 22, för att om man inte går in och räddar en bank så blir det många privatpersoner som blir lidande kortsiktigt. Och i långsiktigt så blir det skattebetalarna. Då får liksom alla vara med och dela på bördan. Så jag kan hålla med, det är ett problem. Vi strävar till hela tiden efter tillväxt. Det kan man resonera mycket kring. Men så är ju ekonomin uppbyggd idag. Och alla vill ha lite mer välfärd, lite bättre. Och då är det en förutsättning att vi faktiskt har en tillväxt också. Så, men det är en väldigt intressant fråga, tycker jag. Ja, jag hoppas inte ta upp den, för vi har inte hört och sett den på någon nivå att vi inte har en ekonomisk demokrati idag. Det vill säga att vi styr ju inte våra egna pengar som vi behöver. Vi har pratat med de flesta riksdagspartier om det här också. Om det här begreppet demokrati, för att liksom, jag tycker det är att det låter nästan som att demokrati är lika med socialism, och det är det inte. Demokrati är någon slags folkstyre i mina ögon, va? Och i demokrati så har du fria val, och det är faktiskt vad du har i Sverige. Du måste inte gå till den där banken och låna till den där räntan, du måste faktiskt inte göra det. Sen kan ju en dålig politik, bostadspolitik, leda till att till slut är det din enda utväg, men då är det inte banken. Det, återigen, jag kan inte säga att banken är skulden i det här, utan det är snarare politiska beslut då, som har skapat ett väldigt underskott på bostadsmarknaden. Det är liksom underliggande problem som jag ser det. Ja, men det låter bra. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Ni funderar på att kommer ni att prata i EU-parlamentet om att vi har ett finansiellt system där privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet genom att skuldsätta privat och offentlig sektor? Och att räntekostnaderna på de här skulderna har blivit så stora nu så att varenda EU-land är i stort sett konkursmässiga. Är det någon fråga som ni kommer att driva? Det är svårt att säga. Det som ju är en fråga som är ganska aktuell, det är ju de länder som inte klarar av kraven på att ha en nationell ekonomi som är i balans. Jag menar, du känner ju säkert till historierna som har varit kring Grekland, du har lite grann liknande runt Italien. Framförallt ska jag säga att det är en sån fråga att de länder som är medlemmar i Europeiska unionen, de måste ju se till att ha en budgetdisciplin som gör att man klarar av att få den nationella ekonomin att gå runt. Sen om man ska göra någonting liksom specifikt gentemot affärsbankerna och deras sätt då, och fungera, det är väl mer tveksam till, men att nationalstaten måste se till att ha ordning på sin ekonomi, det är ju på något vis en grundförutsättning för att kunna leverera välfärd till exempel i respektive medlemsland. Och hur ska de kunna ha den välfärden när alla nationers pengar skapas genom att privata banker skuldsätter samhället? Ja, men det är ju inte bara så, utan det är klart, ekonomiska resurser kommer ju inte bara ifrån att du lånar ut pengar till privatpersoner eller samhällen, utan ekonomin skapas ju av tillväxten i företag till exempel, flödet av varor och tjänster inom och utom nationsgränser. Det är ju framförallt det som skapar en ekonomi, det är ju inte själva låneverktyget som sånt. Alltså utan pengar så blir det ju ingen ekonomi. Nej, men utan pengar blir det ingen ekonomi, och det kort, det som genererar pengar framförallt, det är ju när man konsumerar varor och tjänster i olika former. Alltså, pengar skapas ju inte när man konsumerar varor. Nej, men tillgångarna växer ju av att du har en tillväxt i ett samhälle. Vi måste fortfarande gå till privata banker för att få tag i de pengar som behövs för att bedriva en ekonomi. Jo, men då, den branschen är ju konkurrensutsatt. Om du tittar som vi har nu idag, så är ju inte räntenivåerna ett problem för samhälle. Eller för, om du tittar här på Sverige, jag menar snittnivån, det ligger på ett lån, det ligger kanske på ett par procent. Så det är ju inte liksom där som vi har kanske de stora utmaningarna. Men
Men bankernas vinster är ju högre än någonsin trots att räntorna är lägre än någonsin. Så det här visar väl på den enorma skuldmassa som är uteliggande. Men en del av att kraven på att vinsterna ska vara så pass höga som det är ju också det krav som nationerna har satt, och till exempel Riksbanken har satt, att du ska kunna ha en viss soliditet, ett visst eget kapital för att kunna få låna ut pengar. Så till en del har vi ju drivit på vinstkrav utifrån, om du tittar till exempel på när Nordea och Swedbank bland annat höll på att krascha för ett antal år sedan, då skärpte man ju upp kraven på, vad ska jag säga, finansieringsgraden på affärsbanken, och det har ju också till en del varit drivande att man har rätt höga vinster ute i banken. Och personligen kan jag tycka att jo, bankerna tjänar väldigt mycket pengar. Det gör de. Och vad beror då det på? Ja, en del kan ju vara så att vi har fortfarande för låg konkurrens bankerna emellan. Men egentligen du frågar efter det är ju, kan man liksom lagstiftningsmässigt begränsa bankernas vinster eller begränsa räntenivån? Det tror jag är svårt. Däremot finns ju liksom de styrmedel som vi har till exempel ute i Riksbanken och i Centralbanken. Alltså idag så kostar ju, man kan säga att det kostar samhället 400 miljoner per dag. Ännu mer än 400 miljoner. För att vi bara ska kunna ha pengar i samhället. Så vi måste ge det till de privata bankerna. Så att de skär ju mellan här med sitt vinstmaximeringsintresse. Och det tycker vi är ett stort problem, eftersom man skulle kunna täcka till exempel alla kommuners underskott i budgeten med bara 5% av den belastningen. Så varför är det ingenting som ni pratar om? Nej, egentligen då pratar du mera kanske vilken beskattning ska du ha på vinsterna i företagen generellt. För det är klart de skatteintäkterna från näringslivet, de kommer ju in till staten och kan ju fördelas ut till kommunerna. Alltså, jag pratar inte om vinster och skatter utan om pengarna i sig, pengaskapandet. Att bankerna kan alltså profitera på pengarna i sig, och det är de pengarna som i sin tur blir skatterna, men då är det fortfarande skuldkrediter som bankerna hela tiden tjänar ränta på bara för att de existerar. Ja, men det du egentligen säger, tycker jag, det är att ta bankerna ut för höga marginaler på sina lån. Ja, så fort de tar ut en marginal överhuvudtaget, en ränta på pengarna, så kommer de att profitera på att vi behöver bedriva handel i samhället. Och de kommer ju alltid att skära mellan där, och vi ser det. Du säger att det ska vara kanske mer konkurrens mellan bankerna, men räntorna är i princip noll redan. De kan ju inte konkurrera med genom att sänka räntorna. Ändå tjänar de mer pengar än någonsin. Ja, det gör man till exempel på olika typer av avgifter och annat. Å andra sidan har du en del motkrafter till det också. Kommunerna i Sverige till exempel, om vi tar dem som exempel, har ju byggt upp en egen finansieringsverksamhet via Kommuninvest. Och där finns det ju ingen av affärsbankerna som kan vara med och konkurrera. Och det visar ju ändå att, kan jag tycka, att jo, men man kan hitta enklare, billigare sätt att finansiera verksamhet. Och det ska ju behövas mera sånt för de privata konsumenterna också. Alltså Kommuninvest är ju mer ett finansieringsbolag, ett kreditinstitut. Det är ju inte en bank som har rätt att skapa pengar, utan även Kommuninvest pengar kommer ju från kreditbildning från privata banker. Ja, till en del är det ju så. Men systemet med Kommuninvest som ett sätt för, i det här fallet, då kommuner och regioner att finansiera de investeringar som man gör, det fungerar väl. Och det tycker jag man kan vara stolt över oavsett. Men vi har ju inte ens ekonomisk demokrati när det förhåller sig på det sättet. Då kan man ju fråga, vad är ekonomisk demokrati om man ska definiera det? Är det att samhället har kontroll över penningskapandet? Som idag så har ju privata banker både kontroll och full rätt att ge ut så mycket eller lite pengar. De styr alltså penningmängden genom att kreditcykeln börjar hos privata banker. Men man har försökt att ha en starkare styrning i en del länder, men det har ju inte gått så himla bra. Alltså då landar du tillbaka i en del av de här gamla kommunistländerna, och det blev ju ingen hit direkt. Utan oavsett liksom, det finns brister i det vi har, men samtidigt så, och de måste man jobba med, men jag tror inte att man kommer att lösa de problemen via olika typer av lagstiftning, utan då är det nog mer andra verktyg som måste till. Vilka verktyg åt liksom? Nej, men konkurrens är ju en sak, sen hur man, vilket regelverk vi sätter upp kan ju vara ett annat. Och till exempel hur vi klarar av att hålla inflationen på en rimlig nivå. Alltså det finns en mängd olika verktyg, men på något vis
jag har varit ute efter, men att lösa det via på något vis och ta över den funktion som affärsbankerna har idag, det måste jag säga, det tror inte jag på. Ja, när det gäller inflation så har ju både Lagarde och Ingves pratat om en mystisk låg inflation. Det är som att de inte riktigt förstår mekanismen i det här. Att det måste ju bli så när vi har ett finansiellt system som i princip åkrar på vår betalningsfunktion i samhället, de pengar som behövs för att bedriva handel. För det blir en ackumulerad räntekostnadstillväxt också. Det är inte så att räntan till de här pengarna skapas. Nej, men lite grann är det väl så. Det skulle vara intressant att liksom få hoppa 10 år fram i tiden. För då kanske det är så att man ser att den situation som vi har haft nu, bland annat i Sverige under ett antal år, det är någon form av historisk parentes. För lite grann är det ju så att fastän vi har en nollränta i princip i Sverige, så har vi ingen extrem inflation. Utan den håller sig på en ovanligt låg nivå. Och det är klart, I realekonomin, ja. Men i den finansiella ekonomin är det ju hyperinflation. Ja, det kan man tycka, just utifrån det du menar, att man skär emellan så otroligt mycket. Och visst kan det vara så. Det borde väl vara ett stort problem att vi måste låna så mycket pengar. Alltså det handlar inte om lån för att skapa produktion här och utveckling, utan det handlar mer om att vi behöver låna till att bara bo. Och vi behöver skuldsätta oss resten av livet till privata banker bara för att kunna ha någonstans att bo. Ja, det du säger ju kanske att vi lånar för att konsumera. Jaha, och det, visst finns det den, men framförallt så tycker jag det jag ser med låninstrumenten, det är ju ändå ett sätt att klara av de investeringar som man står inför, oavsett om man gör det som privatperson eller som företagare. Ja men det är alltså ingen fråga som vi tänker driva. Det är det som är vår grundfråga här. Att vi har ett underskott på demokrati så länge privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet. Nej, men inte på det sättet. För de affärsbanker som vi har, det är klart, de lyder under en lagstiftning. Och lagstiftning kan man alltid skruva i. Men då på något vis, vad ska jag säga, ta bort affärsbankerna som fenomen, det tror inte jag på. Nej, så de ska fortsätta att skära emellan då. Och på den nivån idag att vi måste betala 400 miljoner per dag till dessa banker. Nej, men det är inte det jag säger, utan det kan du i så fall hantera via olika typer av lagstiftning och annat. Men om du ska ställa frågan, ska vi förbjuda affärsbankerna? Nej, det ska vi inte göra. Däremot finns det alltid sätt att liksom jobba med det regelverk vi har, men det är en annan fråga. Ja, men då vet jag. Tack så mycket. Tack. Vad vill du veta? Ja. Kommer ni att prata i EU-parlamentet om att vi har ett finansiellt system idag där privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet? Och de gör ju det genom att skuldsätta privat och offentlig sektor. Och att räntekostnaderna på de här skulderna har ju blivit så stora nu så att varenda EU-land är ju stort sett konkursmässiga. Är det någon fråga som ni kommer att ta upp? Att se över banksystemet är väl en bra fråga att titta på. Man ska ju inte sitta fast i redan existerande grejer. Men vi har inget vallöfte runt omkring det. Det vi har vallöften om, det är att ta hand om de som smiter från skatter. Och det inkluderar ju även banker. Ingen ska, det är ju både företag och privatpersoner som smiter undan skatt. De ska sättas åt. Det är att stjäla från människor när man smiter undan skatt. För då minskar vi möjligheten till sjukvård, till skola, till pensioner. Så man ska alltid ha koll på den finansiella sektorn och titta på det. Men sen är det ju också den biten att om man nu är missnöjd med hur bankerna fungerar som medborgare, då har du ju alltid möjlighet själv att starta en egen bank med annorlunda sätt att hantera människor. Bara man följer de lagar och regler som gäller. Ja, alltså problemet är väl bankerna i sig, eftersom våra pengar i samhället skapas genom att bankerna skuldsätter resten av samhället till räntebelagda krediter. Nej, vad? Pengarna i samhället skapas av människors arbete. Det skapas inte av banker. Så att om jag gräver en grop här och arbetar lite grann så skapas det pengar? Om du får betalt för det på något sätt så skapas det välstånd. Då får jag ju betalt. Då skapar jag ju inte pengar. Utan var kommer pengarna i sig ifrån? Pengarna är ju, vi kan gå in på en jättedjup diskussion om filosofi, vad pengar står för. Det är ett sätt att mäta arbetet. Jag vill bara säga hur de skapas i så fall.
Jag säger att välstånd, jag tänker inte säga vad pengar skapas, för det är inte bankerna som skapar pengar, utan välståndet skapas utav människors arbete. Men, så, nu ställer jag på äten. Jag tror inte vi vill säga så mycket mer. Vi undrar ifall ni kommer att driva den här frågan i EU-parlamentet, att vi har ett finansiellt system där privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet. Och de gör det genom att skuldsätta resten av samhället, privat och offentlig sektor. Och att räntekostnaderna på de här skulderna har ju vuxit så höga nu så att varenda EU-land är i stort sett konkursmässiga. Är det någon fråga som ni kommer att ta upp? Det är inte en fråga som är på agendan, men det är ju faktiskt så det är. Mm. Och det, varför, det här var ju inte en riktig fråga, utan det här var något du sa att jag skulle säga. Men, nej, det jag bara undrar ifall ni kommer att prata om det här, att vi har ju ett demokratiunderskott. Vi har ju i princip ingen makt över det allmänna betalningsmedlet genom att det skapas av privata banker. Och jag tycker inte att det är rätt, nej. Så varför pratar ni inte om det här på någon nivå överhuvudtaget? Var kommer du ifrån? Jag kommer från Det Fria, en folkrörelse som pratar om finansiell reform. Ja, och min fråga blir varför pratar ni inte om det här på varken lokal nivå, riksnivå eller nu då som jag har fått bekräftat EU-nivå? Eftersom... Har du fått det bekräftat? Ja. Ja, du sa att vi inte skulle prata om det här. Det är ingen fråga som ni driver. Nej, men det här är helt rätt. Det är så det fungerar. Och politiker behöver ta kontroll över ekonomin. Och det har du alldeles rätt i. Men det ingår ju i hållbarhetsperspektiven som vi har. För att det finns ingen, vi vill ha en cirkulär ekonomi och då måste man ha kontroll på ekonomin. För det funkar inte annars. Vi kan inte ha några som skapar pengar utanför den cirkulära ekonomin. Och vem? Rösta på Miljöpartiet så blir det helt rätt. Ja, så vilka ska då skapa de här pengarna? Det finns, förr i världen så fanns det något som heter guldmyntfot, det vet du. Och då fanns det en grund för vilket värde pengar hade. Mm. Men det här att ha en cirkulär ekonomi, det handlar om att man ska ha resurser som faktiskt motsvarar det värde som finns i världen, i naturen. Och då kan man inte skapa pengar på det sätt som bankerna gör. Och det här är ju fortfarande ett pågående pyramidspel som vi trodde skulle rasa för, vad var det, 2009 eller? 2008, 2009, ja. Och det pågår fortfarande därför att det är så mycket som hänger ihop med det. Men det är så fort vi inte längre tror på systemet så kommer korthuset att rasa. Och det är ju så att det faktiskt är ett korthus och vi måste ha en cirkulär ekonomi för hållbarhetsperspektiven. Så att på det sättet så är det en fråga för oss. Därför att vi måste ha hållbarhet och då kan man inte ha den här typen av penningtransaktioner. Nej, för tillväxten funkar inte i ett hållbarhetsperspektiv. Nej, som det är idag så har vi ett krav på... Ja. Om tillväxt. Ja, så idag så har vi ett krav på evig tillväxt genom det finansiella systemet. Vi står inte för tillväxt. Vi vill ha en cirkulär ekonomi där vi faktiskt använder och återanvänder det vi har tagit upp från jorden. Och då är det är inte hållbart att ha det på det sättet. Då pratar ni om en finansiell reform. Alltså. Ni vill reformera hela det finansiella systemet så att det inte finns ett krav på evig tillväxt som det är idag. Yes. Det är cirkulär ekonomi. Ah. Måste det väl du kunna om du går runt och frågar om de här? Alltså cirkulär ekonomi har ju kommit senaste månaden har man ju börjat höra det lite grann. Och det är ju absolut inget som Miljöpartiet har pratat om tidigare. I hur länge då? Ja, så länge jag har varit med, sedan 2013. Ja, det är ju inget som vi har hört att det har varit stora reformåtgärder. Vi har ju ändå frågat på både lokal och på riksnivå om det här, men det är aldrig någon som har pratat. Nej, jag har valmanifestet i ryggsäcken där borta. Men vi säger att vi ska ha en cirkulär ekonomi därför att vi kan, annars har vi inte hållbarhet i världen. Jag förstår ju begreppet, men sen blir det lite mer detaljer då, speciellt när man kommer in på det finansiella. Att prata till exempel om räntekostnadstillväxten, om skuldmättnad, bara om betalningsinfrastrukturen. Är det något som ni... Är det här den enda frågan ni driver, eller?
Ja, alltså det här är ju frågan som är större än politiken, för vi behöver ju pengar för att kunna ha ett system av handel i samhället. Det är politiken att faktiskt bestämma var gränserna går för vad vi ska ta ut i naturen som måste styra den ekonomin. Det är ju det, men idag så är ju så inte fallet. Helt fel att bara ta den frågan. Då måste man titta på helheten. Så jag tycker ni ska utvecklas. Ja, men inte bara, därför att det här handlar ju om man ser till hållbarhetsperspektiven och cirkulär ekonomi som vi driver, då är det helt omöjligt att ha bara tillväxtperspektiv och för nu är det precis som blev så tydligt då 2008-2009 att det är bankerna som styr över de politiska församlingarna. Ja. Och så ska vi inte ha det. För då, det är därför vi är i risken att utrota 1 miljon arter på grund av att vi överutnyttjar alla system. Och där ekonomin och tillväxten som är grunden för det. Och så vill man politiskt värna vår planet. Då ska man inte bara prata om den här, om bankerna, utan ska man prata om den att vi måste värna hållbarheterna och se till att det funkar. Och då är det politikerna som styr och inte bankerna. För att vi ska få ner produktionen av, vi ska få ner bilproduktion, vi måste handla mindre. Vi måste faktiskt göra energieffektivisera och det innebär att ekonomin, förutsättningar för den typen av ekonomi inte kommer att finnas. Hur kan ni göra ett sånt krav att ekonomin ska minska när vi har ett krav på evig tillväxt från det finansiella systemet? Jag har inget krav. Var kommer det kravet från, säger du? På räntebetalningar på det allmänna betalningsmedlet som bankerna skapar. Men då ser du ju inte följden av politiken. Jo, men jag ser konsekvenserna av att vi just nu har ett finansiellt system där bankerna skapar pengarna. Det är inte hållbart, eller hur? Nej, absolut inte. Men, nej. Vi är helt överens. Det är inte hållbart och därför så måste vi, för att inte jordens resurser ska helt ta slut och förstöras, vilket vi faktiskt är så nära, så måste vi ha en cirkulär ekonomi med hållbarhet och vi måste sänka våra förbrukningar på i stort sett allt för att vi ska klara oss. Och då hamnar vi i det som du vill. Mm? Ja, och, ja, så då ser, jo, men visst, då ser jag fram emot kraftfulla reformåtgärder då, mot det finansiella systemet i framtiden. Men det är det hela vår politik handlar om. Att reformera bankerna? Men, alltså, det låter ju fantastiskt. Väldigt ensidigt, tycker jag. Ja, eftersom man behöver pengar för att bedriva ekonomi. Man behöver inte bara pengar. Man behöver, alltså pengarna är inte, de är en chimär. Pengarna är en chimär. Det är alltså varor och tjänster. Det är människor, det är natur och tillgångar det handlar om. Och pengarna är ett sätt att hantera det här. Men det är en bisak. Om vi väljer att se det så, då får inte pengarna och bankerna den makt de har idag. Och då handlar det om vilken politik vi bedriver som är hållbar. Då kommer vi ner i en helt annan sfär av ekonomi. Och jag tänker inte alls bara driva de frågorna som du pratar om. För att komma dit så måste man driva hållbarhetsfrågorna. Ja, jag tycker bara att det är svårt att vara hållbar eftersom det finns ett krav på evig tillväxt från den finansiella delen av ekonomin. Men eftersom du inte lyssnar på vad jag säger. Jo, jag gör det. Det är bara att jag ser det här som övergripande. Kravet är att ha en hållbar värld. Vad säger det dig? Ja, så vi har ju ett krav på tillväxt eftersom vi måste fortsätta konsumera, annars kraschar det finansiella systemet eftersom det bygger ju på evig tillväxt. Så hur ska vi kunna gå ner på konsumtion som det är idag om vi har ett tillväxtkrav? Vi har inget tillväxtkrav. Jo, men det är det vi har när bankerna skapar det allmänna betalningsmedlet som räntebelagd skuld. Räntan kommer ju aldrig att skapas, vilket gör att vi måste alltid låna mer för att betala den här räntan. Du måste ju lyssna på vad man säger, annars är det ingen mening att du fortsätter. Ja, jag får väl säga detsamma i så fall. Okej. Okay. Ja. Tack så mycket. Ja, det var så lite, ja. Tydligen. Ja. Hallå, hallå. Får vi ställa en fråga? En fråga? Ja. Ja, ja. Vi kommer från Det Fria, en folkrörelse som pratar om finansiell reform. Finansiell reform.
Så, ja, jag tror jag har hört talas om det. Ja, vad bra. Frågan är nu, eftersom det är EU-val och så här, kommer ni att prata i EU-parlamentet om att vi har ett finansiellt system där, om det här finansiella systemet som vi har idag, där privata banker skapar det allmänna betalningsmedlet, och de gör det genom att skuldsätta privat och offentlig sektor, och att skulderna, att man kan säga räntekostnaderna för de här skulderna har ju vuxit så stora nu så att varenda EU-land är i stort sett konkursmässigt. Kommer ni att prata upp det här problemet i EU-parlamentet? Ja, för det första då får vi varje land faktiskt bestämma själv vilken bank de vill ju anlita. Och det här med det du säger att det skapar väldiga problem i olika länder, det stämmer inte riktigt. Så att idag i Sverige så ser vi att vi har en kostnad på 400 miljoner per dag bara för att vi ska kunna ha pengar i samhället som vi betalar till de privata bankerna. Så på vilket sätt är inte det ett problem? Men hur, var har du fått de siffrorna ifrån? Om jag får... Ja, det är bara de fyra bankernas omsättning. De fyra storbankernas omsättning. Vilket pratar du om? De fyra storbankerna som vi har idag. Ja, men vad heter de? Handelsbanken, Nordea, Swedbank och... Då tänker bankerna i Sverige. Och SEB. Ja, bankerna i Sverige, ja. För att du säger att du tar ju en EU-fråga, men du pratar bara om bankerna i Sverige. Och då är det ganska nationell fråga, eller hur? Ja, så banksystemet är globalt, det fungerar ju på samma sätt. Och vi har ju pratat på både lokal nivå och på riksnivå om det här, och de tiger ju i den här frågan. Så då undrar vi till slut, på vilken nivå måste vi ta det här till för att överhuvudtaget kunna väcka den här frågan? Men alltså, den här frågan tycker jag du ska ta i en valrörelse, för det hör inte till EU. Alltså det är en nationell fråga. Och det gjorde vi ju sist. Det gjorde vi dagen innan valet. Så det är ingenting ni pratar om alltså? Nej, men alltså det är ju en nationell fråga. Det har ju inte så mycket med EU-frågor att göra. Tycker jag i alla fall. Okej, tack så mycket. Ja, så här i efterhand så kan man ju fundera lite grann över de svar som vi fick. Vissa partier säger ju att jo, men det här vill vi och det här pratar vi om. Men lustigt nog så ser man ju alla att det blir några förändringar. Andra partier struntar ju helt i den här frågan. Och vi har ju nu pratat på lokalnivå, vi har pratat på riksnivå och nu även på EU-parlamentnivå. Och det verkar som att inget parti vill ta i den här frågan om att vi har en total brist på ekonomisk demokrati så länge bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Du.